Hej, jag tänkte visa min utställning på Blås och Knåda, Älskade krukor. Ja, så går vi in genom dörren. Det här är alltså Blås och Knåda för er som inte har varit där. Och längst bort där så ser ni min utställning, det övre galleriet. Vi rör oss ditåt. Utställningsrummet är väldigt fint, men det kommer ju med vissa problem på grund av att det är innerst på det viset. Och att det också finns ett annat utställningsutrymme. Så jag har jobbat på lite olika sätt för att bättra det läget. Utställningen som sådan är ett enkelt bord och krukorna på. Och jag har jobbat med de här veperna i bakgrunden för att locka in besökarna. Men också avsluta rummet lite tydligare så att det inte flyter ut. Ja, och så ska vi ta ett varv tycker jag. Här har jag jobbat med att ställa krukorna i grupper på olika sätt så att de ska lyfta och förhöja varandra. Kanske en färg som hjälper en annan eller en form som lyfter en annan. Någonting som jag har jobbat ganska mycket med de senaste åren och någonting jag uppskattar. Och som jag tänker skänker ett extra värde till utställningen som en installation. Ja, och det här är den första krukan jag tänker att vi ska titta närmare på. Vi rör oss fram på bordet här och ser vart den står. Den står i den här gruppen av fyra vaser. Och den är vedbränd. Den blåa tonen upp till är just lågan som har legat an godset och gett den här färgskiftningen på en ganska ljus lera i grunden. Och över den så ligger också en liten lätt transparent glasyr. Och ni ser i botten att det är faktiskt tre olika leror som är blandade här. Ja, ganska dåligt blandade kan man säga, för det har bildat ett spiralmönster upp på krukan. I botten syns det väldigt väl, men ni ser på sidorna här hur spiralmönstret vrider sig runt. Och det är alltså lerans olika järnhalt som påverkar glasyren över då, och bränningen. Ja, och storleken är väldigt behaglig. Passar i handen och någonting jag kommer naturligt tillbaka till när jag jobbar vid drejskivan också. Men det är också så att det är extra roligt att blåsa upp den i storlek och känna den känslan. Så den här vepan gör just det. Och i formgivningen då så har jag gjort ett ganska tydlig start till en rak hals som går ut i den här svällande buken. Med en ganska låg spännpunkt som ni ser här. Vilket gör ju då en liten känsla av tyngd. Som jag tycker fångas upp väldigt fint utav den vinklingen som är in emot fotringen sedan. Ja, vi går på nästa kruka. Det är den här som jag kallar för tulpanvas. Som faktiskt står precis bredvid den föregående krukan. Och den skiljer sig ganska mycket. Dels så har den här dekoren som är gjord genom att jag har ristat igenom glasyr och angob med en kam. Och det lämnar det här tydliga spåret som vi ser där. Jag ska prata om det lite alldeles strax. Men vi tittar på botten först då. Där ser ni att den är bara avskuren. Och vi ser också spåret av angoberingen i form av lite vit porslinsangob kvar där. Och där ni ser att där jag har ristat så har leran blivit rödbrun helt enkelt. Och det är syre som har kommit åt och gjort leran rostig kan vi säga helt enkelt. Annars hade hela krukan haft samma färg. Och jag har gjort den med tulpaner i åtanke. En ganska vid öppning för den större buketten. Och den raka formen för att liksom få en bukett att stå väldigt bra utav den typen. Och sen den här blekgröna färgen som spelar fint mot tulpanernas färg. Och det framristade mönstret som också spelar fint mot den strävan tulpanerna har uppåt. Då. Och sen sakta men säkert att vi rör oss neråt är lite hårda anslutningen mot underlaget. Men framförallt hur färgen blir mer och mer brun och tung ner till. För att då fånga upp och motverka kraften uppifrån där tulpanernas bjärta färger finns. Till sist tänkte jag titta på det här vita fatet med senapsgula kristaller i. Vi går in nära och tittar på det. Det här är då en sintringsangob. Och för er som inte vet vad det är så är det alltså någonstans emellan en lera och en glasyr som ligger på ytan. Och det har potentialen att bli väldigt många spännande ytor i en anagrammabränning som det här har varit med om. Och jag tittar in här nära på en lavaliknande effekt kan vi väl säga. Det här roströda på vit bakgrund. Och där är fotringen
Så går vi över till framsidan där vi ser kristallbildning, och det är de här senapsgula fläckarna. Det är alltså kristaller som har bildats i avsvalningen. I formgivningen av det här fatet har jag fokuserat på den här mjuka lena insidan som lyfts upp utav en tydlig och ganska hög fot, ur många hänseenden i alla fall. Och i profilen så tycker jag att det är väldigt intressant med den här foten som just är ganska hård ner mot underlaget och tydligt skiljer den från bordet det står på. Jag tänkte inte prata om flera av krukorna på utställningen i den här filmen i alla fall. Men jag hoppas att det ni hörde här var intressant för några utav er. Och att om ni känner er intresserade av mer så finns ju hela katalogen på min hemsida så ni kan se den där. Annars så tackar jag jättemycket för er tid.